I den här uppgiften ska jag ställa upp ett system av olikheter som beskriver det färgade slutna området. Och Den här uppgiften tänkte jag lösa utan att använda grafen. Jag tänkte lösa det här algebraiskt utifrån de här tre punkterna. För det är inte säkert att man har ett sånt här koordinatsystem uppritat. Jag sätter ut i alla fall de här punkterna som hjälp. och Skulle jag inte ha den här grafen uppritad så skulle jag rita en liten skiss. Så att jag ser ungefär var jag är någonstans. Men jag behöver inte grafen för att lösa uppgiften. Här har vi mindre x-värde, större y-värde. Så det där är punkten 1, 4 och 4.2, det är den där punkten 4.2. Så det jag behöver göra här, är att först bestämma de tre linjernas funktioner, hur de ser ut. Och alla de här, de styrs ju av y är lika med kx plus m. Och k-värdet är ju y2 minus y1 x2 minus x1, sådär. Så vi kan ta och sätta igång här. Så, Jag delar det här på mitten ungefär. så. Och så kallar jag den här linjen för L1, bara för att ha koll på vilken linje det är jag räknar med. Så linje 1 då, som var y är lika med Kx plus M, har då ett k-värde. Och då tar jag det här som punkten 2 och det här som punkten 1. För linjen L1 går ju genom den punkten och den punkten. Så x-värdet där är 2. Minus y-värdet där, där som är 0. x-värdet där som är 4. Minus x-värdet där som är 0. Så det här blir ju två fjärdedelar, alltså en halv. Så k-värdet är lika med en halv. Så det gör ju det att våran räta linje då y är lika med ett halvt x plus m. Och så sätter jag in en enkel punkt, origo här, för att räkna ut vad m-värdet är. 0 är lika med en halv gånger 0 plus m. Så m är lika med 0 Så l1 är då y är lika med ett halvt gånger x. Så x genom två. Så, Så här har vi den första linjen. Vi kan skriva här då. y är lika med x genom 2. Det är ekvationen för den linjen. Sen kan vi ta den linjen också. För då kan vi utnyttja origo här. Så vi kan kalla den här linjen för L2. Så L2 har vi också y är lika med kx plus m. K-värdet. Då tar vi det som punkten 2. Det som punkten 1. Så får jag 4 minus 0. 1 minus 0. Det här blir då 4 delat med 1 som är 4. Så y är lika med 4x plus m sen sätter jag in origo här, så jag får 0 och 0 där. Så m är lika med 0. Så l2 är då y är lika med 4x. Så det är den andra linjen, så där har vi y är lika med 4x. Så då är det den här linjen kvar då. Och jag kallar den för L3. Så L3. Vi har Y är lika med Kx plus M där också. K är lika med så. Och då tar vi det här som punkten 2 och det där som punkten 1. Så jag får då 2 minus 4. Och så får jag 4 minus 1. Det där blir minus 2 och det där blir 3 så k värdet är lika med minus 2 tredjedelar så jag får här då att y är lika med minus 2 tredjedelars x plus m sen sätter jag in en av de här punkterna och jag väljer den för den ser lite lättare ut 4 är lika med minus 2 tredjedelar gånger 1 det blir ju bara minus 2 tredjedelar plus m nu vill jag addera två tredjedelar på båda sidor. och Samtidigt gör jag om 4 till 3-delar så får jag 12 tredjedelar plus 2 tredjedelar en lika med m. Så m en lika med 14 3 delar Så y är lika med minus 2 tredjedelars x plus 14 tredjedelar. Så där har vi linje L3 Så jag skriver den här under Y är lika med minus 2X genom 3 Plus 14 tredjedelar Så där. Och nu är vi redo att skriva svaret här då För det vi vet Det är att det här färgade området det ligger ovanför Den här linjen L1 så y är större eller lika med x genom 2 sen ligger den under linjen l2 här så y är mindre eller lika med 4x och så sen så ligger den under linjen l3 så y är mindre eller lika med minus 2x genom 3 plus 14 Tredjedelar. Så där, där har jag mitt system av olikheter. Och då hoppas jag jag har gjort rätt med mina tecken här. Så att de här olikheterna stämmer. Men jag tycker det verkar rimligt att det blir så här. Det där var sista uppgiften på det här avsnittet. Jag hoppas det har gått bra. Och jag hoppas att vi ses igen på ett senare avsnitt.